gissa vad det är för dag idag? Det är den 3:e adventssöndagen i december. För vilken annan månad skulle det annars vara? Exakt. Och gissa vad vi ska göra idag? Just det, vi ska självklart ta och tända det 3:e adventsljuset. Varför är det förresten aldrig jag som får tända ljus? För att jag litar inte på dig tillräckligt. För då har vi skogsbrand i vardagsrummet. Hoppas att ett Lucia-firande gick hur bra som helst. Det gick det för oss som... Ja, vi hade André som Lucia. Fint jobbat, André. Tycker du att det är bättre att få mjuka paket eller hårda paket? Hårt ska det vara. Nej, men hårda paket, grejen är där vet du aldrig vad du får. Men mjuka paket är ju alltid som... Det är nästan alltid typ kläder. Mjuka paket är nästan alltid kläder. Eventuellt bosedjur. Kläder. Tyg. Lite mera tyg. Garn eventuellt. Och kan annat vara mjuka paket. Duntäcken kanske. Syntettecken. Dynor. Och tyg. Filtar, Tyg. mattor. Inte tyg, men nästan tyg. Okej. Men hårda paket. Okej, alltså hårda paket. Det kan vara TV. Det kan vara suddgummin. Det kan vara pennor. Det kan vara WC-stolspostar. Det kan vara vad som helst, ni vet. Tycker du om hårda eller mjuka paket? Alltså vad svarar man? Hårda paket. Hårda paket. Ja, men hårda paket betyder oftast att man får någonting som är dyrare än... Suddgummin är inte så jättedyra. Nej, men jag menar, om man får ett mjukt paket så är det oftast strumpor. Men ett mjukt paket kan vara ett väldigt dyrt duntäcke. Ett mjukt Kapet. Ett mjukt paket kan vara en kanadagosjacka. Ett mjukt paket kan vara En julgran. en soffa. Den är väl ganska hård ändå. Hon är ganska mjuk ändå. Den är halvmjuk hård. Nej, men ett hårt paket betyder oftast att man får elektronik. Gör inte. Ja, men så du menar att om man får ett mjukt paket så vet man alltid vad man får? Ungefär, ja. Man vet att det hör till textilindustrin. Så vi har alltså dragit slutsatsen att det är bättre att få hårda paket. Vi tackar för oss för den här adventssöndagen. Kul att ni tittar. Och frågan till er, hårda eller mjuka paket? Tack och adjö. Och återkomma skall vi. Imorgon.